vi behöver, det blir svårare och svårare för svenska lag att ta sig vidare eftersom tyvärr vi de plockar de bästa killarna från oss. Och jag tycker det är stort att Helsingborg och gå så här långt, för det var ett tag sedan vi gjorde det, så att jag tycker det är riktigt riktigt stort gjort av dem. Så att det är perspektiv på det hela, nej. En jätte, inte ingen bragd, men väldigt väldigt strångt gjort, för att de hade tuff motstånd och klarade sig vidare. Vad tror du då om Helsingborgs chanser i den här matchen? Det är ju två möten. Nej, det blir oerhört tufft naturligtvis. Jag menar, de leder holländska ligan och de har ett bra lag. Men jag tror ändå att Helsingborg, alltså PSG-spel passar Helsingborg ganska bra. För det är ett spelande lag. Och då syns det stora och de vill framåt. Och då tror jag ändå att det passar Helsingborg ganska okej, även om det blir naturligtvis tufft, för att Helsingborg får ju ligga på kontringar naturligtvis, så är det någonting det sviktar någonstans, så är det mittbacksparet kanske. Jag kan inte exakt vara med en placid och vet vad det är, någon är mäxare då, så att det har de lite möjligt. Så har de ju Henke kvar fortfarande, och Henke alltså är för mig nyckeln till framgång för Helsingborg. Han är en fantastisk fotbollsspelare. Vad säger du annars om det faktum att HIF slutade som ett mittenlag i Allsvenskan samtidigt som laget nu tar sig till 16-delsfinal i UEFA-kuppen, den största framgången för svensk lag på flera år? Nej, det var ju naturligtvis en riktig besvikelse att de inte kunde vara med och slåss om allsvenska guldet. Det förstod jag ju. Men samtidigt så allsvenskan är så pass jämn ändå, så att vilket lag som helst kunde inte ha vunnit. Men i sig 5-6 stycken kunde ha vunnit allsvenskan, och Helsingborg var kanske ett av dem. Så för mig var det en besvikelse för Helsingborg att de inte kunde komma på lite högre. Men det sviktade lite grann försvarsmässigt tycker jag. Och Henk och Motoyossi då gjorde vad de skulle framåt. Men det var lite för svajigt helt enkelt. Du är ju välbekant med den här klubben. Beskriv PSV som klubben är idag. Ja, de leder ju holländska ligan ganska klart nu. De senaste omgångarna har de spelat bra. De slog Ajax borta 2-0 och AZ borta då. Som visserligen inte har gått så bra i år, men som räknades som ett topplag då med Ari Kalmariten bland annat i sina led. Så att, och resultaten har gått deras väg, så att de är starka. Och jag pratade med en PSV-kille. Han sa att de fått behålla Alex som var mittback då på lån från Chelsea förra året. Och hade fått behålla honom och kunde suttit tillbaka lutad och bara inhämtat ligatiteln. Så att de är väl lite oroliga just försvarsmässigt. Men det är en fantastisk klubb som sagt ordning och reda. Och allt, de var nog, jag tror det är 35 000 de tar. Och jag tror nästan de har, säg 31 000 säsongsbiljetter sålda. Så det är rejält. Ditt största minne från din tid i PSV? Ja, vi var ju uppe i både semifinaler i Europacupen och i cupvinnarcupen var vi uppe där. Men om vi säger det största minne, vi vann ju ligan två gånger i cupen två gånger, men om vi tar en enskild match var väl när vi slog Ajax på PSV-stadion med 6-2 och jag sätter 4 mål. Och det var väl lite extra om att plocka ut en enskild match tycker jag.